all night long. Yeah. We dance with our razor tongues and all day long. Yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale. Reminiscing the bygone time, laugh till we cry, days flying by. Flying by. Love on delay, push play, let it roll and take you away. Love for a day, replay, we don't care about what they say. And I go on, na na, and you go on, na na. No love on a holiday. God morgon. Ni kanske undrar vart Kim är, och hon är iväg för att repa. Så att jag är här själv, men jag ska dit till henne sen. Konserten börjar 14:00 och jag ska väl vara där vid typ 13:30 tror jag. Så, men just nu ska jag bara äta typ frukost och sen ses vi där då. Hej på er! Hej. Nu är vi i Stockholm. Klockan är 18:54. Som ni såg så var det Victor som loggade själv sist. Och jag var på repetition från typ 8:30 till 2. Då det började, och vi kommer att slänga in bilder, eller vad säger jag, videos här som Victor har filmat från konserten. Vi hoppas att ni tycker att det ser bra ut. Ja. Och det var jättekul, och vi var verkligen jätteduktiga. Alla var jättebra. Och sammanlagt på plats så var 1200 wow. I publik. Mm. Wow. Och vi samlade in över 13 000 kronor. Det är ganska coolt. Men vi slänger in videosarna, och så tycker jag att vi rör oss hemåt. Ja.